Välkomna tillbaka till Sverige springer. Det här är Fanny Ahlfors och vi har en del saker gemensamt, bland annat att vi ska till Jämtlandsfjällen tillsammans i sommar. Och där har du varit tidigare? Ja, men jag har varit uppe på den veckan 2 år tidigare, men även varit där några år tidigare och sprungit. Upptäckte liksom hur härligt fjällen är på sommaren. Jag tror det var typ 5 år sedan. Innan det har jag varit uppe när det är vinter. Och vad är det som är så härligt på sommaren? Ja, men man blir liksom lugn av att vara i den här miljön och se fjällen och se bergen. Och man är liksom bort från det här prestation och tider, utan man njuter mer av miljön och får en härlig upplevelse. Mm. Jag ska springa det för första gången den här sommaren och du ska få coacha mig med några bra pass här. Vad vill du skicka med mig så här spontant? Det här ska man tänka på när man springer i fjällmiljön. Ja, men att inte stressa, att också så här, ja, men är man inte elitlöpare och satsa på så här vinnare, så ta tid och bara vad härligt det är, vad fint det är, och njuta av miljöerna, för det är ju så himla fint. Och också så här, börja kännas jobbigt, bara sakta ner tempot, gå, och det är liksom en lång dag, det är många timmar man ska vara ute. Vilket är ditt bästa minne från Kia fjällmaratonveckan? Vi har ju kört 2 år och jag tror vertikalen förra året faktiskt, den var så jobbig. Jag gjorde en film som sprang och skrattade och bara så här flämtade och bara, det här är så sjukt jobbigt. Verkligen superjobbigt, men otroligt härligt. Idag ska vi köra ett backpass, ditt backpass. Vad är det som väntar i Hackstabacken här i Åkersberga? Jag tänker vi ska köra lite uppvärmning, sen kör vi 45 minuter och så 10 burpees upp och ner, för jag gillar ju också styrka. Man behöver ju vara stark när man springer i fjällen. Och här är det ju, här räknas inte hur många gånger man springer upp och ner, utan man ska röra sig hela tiden. Vilket tempo, det spelar inte jättestor roll. Åh, det bränner. Du bara tar ett glädjeskutt på toppen. Skitbra. Det är sån utsikt. Ja. Och nu ska jag burpees alltså. 10 burpees. Ja. Okej. Kör vi. Kör vi. Härligt. Bara ner sig. Ja, kör vi. Utför. Härligt. Nu får hjärtat pulsen vila lite. Ja. Det bästa med att springa i backe är ju att man blir stark, både alltså hjärtat får jobba, pulsen får slå, och benen blir otroligt starka samtidigt. Alltså du känner ju lätt mjölksyra i benen och du får jobba på liksom det som behövs för fjällopp. Bra! Ska vi köra burpees igen här nere då eller? Japp. Ja. 10 stycken. Precis som där uppe. Just 10 stycken. Det här är ett monsterpass, Fanny. Bra. Oj. Ingen vila, eller? Man kan pusta lite. Ja. Och sen är vi av spår igen. Yes. Ja, okej då. Upp igen. 45. När man springer upp så kan man tänka på blicken, titta uppåt. Armarna ska med. Man kan tänka på att benen brukar tänka att de ska gå som en liten symaskin så här. Och sen också sträcka på sig så att man inte liksom hamnar hopsjunken. Då blir det jättetungt. Hur tänker du i nedförslöpningarna? Jag ser att du sticker iväg ifrån mig lite. Balansera lite. Ja. Jag tycker att det är svårt nedför. Ja. Det är också det som typ dödar benen mest. Verkligen. När det är utförslöpning, det tycker jag personligen är det svåraste. Försöka slappna av, ut med armarna lite och inte luta sig bakåt, utan jag brukar tänka att någon lägger en liten hand på min rygg liksom, så att man faller lite lätt framåt. Så starkt du är, Fanny. Tillsammans, bra jobbat. Grymt pass. Ja, men bra jobbat. Ja, kul att köra med en kompis. Ja, verkligen. Och man kan köra i större gäng också. Ja, alla kan ju liksom köra i sitt tempo. Man kan ju gå om man vill, peppa varandra i backen och bara kul. Ser du utsikten? Så fint. Det här är Åkersberga med omnejd. Är du imponerad? Inte som Jämtland kanske, men... Det är inte väldigt i toppen, men det är vackert ändå.